Hej och välkommen till The Language Ear, Comprehensible Input for Learners. Du, det är ändå något speciellt med den svenska spelscenen, eller hur? Man tänker på det ibland. Först Minecraft, sen har vi ju Battlefield-serien, It Takes Two för några år sedan. Ja, precis. Och nu Helldivers 2. Det bara fortsätter dyka upp globala succéer härifrån. Det är, fascinerande att se den där kreativa kraften liksom. Verkligen. Och just Helldivers 2 är ju ett perfekt exempel att dyka ner lite i idag tycker jag. För studion bakom, Arrowhead, de har ju en ganska intressant resa. Ja. Från att ha varit ett gäng studenter i Luleå, startade väl 2008 tror jag. Just det, på universitetet där. Precis. Till att nu ha skapat det här globala fenomenet. Och de har alltid haft en väldigt tydlig nisch. Samarbetsspel. Co-op. Ja, det är ju det. Och deras filosofi den där att ett spel för alla är ett spel för ingen, den känns ju nästan lite ovanlig idag. När många siktar så otroligt brett. Verkligen. Hur yttrar sig det i deras spel tycker du? För det känns som att de vågar vara lite jobbiga. Fast på ett bra sätt liksom. Exakt, precis så. Deras spel är ofta utmanande. De bygger mycket på komplexa system som liksom interagerar med varandra. Systemdrivna kan man kanske kalla det. Och det där leder ju ofta till ett slags humoristiskt kaos nästan. Ja. Om man tittar på första Helldivers som kom 2015. Just det. Det hade ju sitt speciella top-down-perspektiv. Den där lite mörka satiren över styrd demokrati. Ja, det var härligt. Och friendly fire, alltså att man kan skada sina lagkamrater, det var ju redan då en helt central del av upplevelsen. Verkligen. Blev ju många intressanta situationer. Ja, precis. Det var ju lite av en kultklassiker kan man säga, men kanske för en lite mer dedikerad publik. Och sen då, steget till Helldivers 2, det är ju gigantiskt. Speciellt byte till tredjepersonsperspektiv. Ja, det var ju det stora draget. Det gjorde ju spelet så otroligt mycket mer intensivt och filmiskt på något sätt. Precis. Känslan blev en helt annan. Samma grundidé finns ju kvar, det där med samarbete, kaoset, friendly fire och stratagems, att man måste knappa in de där koderna under press. Ja, den mekaniken är ju kvar. Men det presenteras på ett sätt som uppenbarligen träffade en mycket, mycket bredare nerv den här gången. Varför tror du att just den här formen exploderade just nu? Bra fråga. Dels tror jag ju, som du sa, det visuella. Och den där direkta närvarokänslan man såg i tredje person, det gjorde det nog mer tillgängligt och framförallt lättare att dela med sig av. Ja, just det. För lanseringen var ju helt galen. Serverproblemen i början visade ju på en popularitet som nog ingen, inte ens Arrowhead själva kanske, hade räknat med fullt ut. Nej, det verkade ju så. Och det är ju faktiskt ganska sällsynt att se ett spel där försäljningen ökar veckorna efter släppet. Oftast dalar det ju. Precis, det brukar ju vara tvärtom. Men här var det liksom snacket mellan spelare, folk som delade klipp och berättelser som drev försäljningen uppåt, helt organiskt. Just det där du nämner, de där delbara ögonblicken, det är ju som en motor för spelarberättelser, verkligen. Alla de där klippen man ser på TikTok eller Reddit eller var som helst, när uppdrag går käpprätt åt skogen på grund av ett felriktat bombanfall från en kompis. Ja, eller när man tror man är säkert och så landar ens egen förstärkning rakt på en. Exakt. Eller de där helt heroiska räddningarna i absolut sista sekunden. Det är som är gjort för sociala medier. En riktig kaosmaskin på ett positivt sätt. Precis, verkligen. Och jag tycker Arrowhead använder sin live service-modell på ett väldigt spännande sätt också. Hur menar du? Jo, att det inte bara handlar om att sälja nya skins eller vapen liksom, utan att de använder det för att berätta en levande historia. Hela det där konceptet med en game master, Joel kallas han väl internt. Ja, just det. Ja, som aktivt sitter och styr det här galaktiska kriget baserat på vad vi spelar tillsammans. Det är ju genialt faktiskt. Man får ju exempel som när alla kämpade för att befria den där planeten, Tenkvan, var det väl, för att låsa upp meckarna. Exakt. Eller tvärtom när Malavellon Creek föll. Ja.
Robo Vietnam. Precis. Det blev ett helt eget community-narrativ. Ett sorts kollektivt trauma nästan. Men det ger ju en otrolig känsla av att man faktiskt är med och påverkar den här världen på riktigt. Spelarnas agens blir så tydlig. Samtidigt har det ju inte varit en helt spikrak väg framåt, eller hur? Det har ju funnits en del, problem, buggar, balansjusteringar som folk blir arga över. Nej, precis. Det är ju en del av ett sånt här levande spel förstås. Saker uppstår. Och sen var det ju den där kontroversen kring att man skulle behöva koppla till ett PlayStation Network-konto på PC-versionen. Det blev ju ett ramaskri. Ja, det blev det ju verkligen. Men det intressanta där är ju kanske hur Arrowhead hanterade det hela. De var ju ganska öppna med problemen som uppstod. Och de lyssnade ju faktiskt på kritiken. Även om de ibland säger att de har den där läkare-patientrelationen med communityt. Just det, den analogin har jag hört. Ja, att de lyssnar på symptomen, vad spelarna upplever, men det är de som utvecklare som ställer diagnosen och skriver ut receptet. Liksom. De gör inte alltid exakt som de mest högljudda rösterna kräver. Nej, det är nog sunt. Men att de faktiskt backade helt på det där PSN-kravet, det visar ju ändå en vilja att lyssna när det verkligen gäller. Och andra grejer, som att deras Warbonds, alltså deras Battle Pass-liknande system, att de inte försvinner, det är ju ett ganska tydligt ställningstagande mot det här fear of missing out, FOMO, som är så vanligt annars. Att man inte behöver stressa. Och att man kan tjäna premiumvalutan i spelet, det känns spelarvänligt. Ja, det gör det. Och det där känns ju också ganska typiskt för det man ofta lyfter fram som styrkor i just svensk spelutveckling, tycker jag. Hur menar du då? Jo, men det här fokuset på spelmekanik, på tight design, på communityt. Att det kanske är viktigare än att bara ösa på med den allra största budgeten. Ja, precis. Att en, mellanstor studio som Arrowhead ändå är, kan få en sån här enorm global hit. Det bygger ju på något annat än bara pengar. Ja, absolut. Det visar verkligen styrkan i det här svenska spelundret som man brukar prata om. Hela det ekosystemet vi har med bra utbildningar, en viss företagskultur, kanske lite statligt stöd här och där också. Arrowheads framgång och att de nu verkar sikta på att kunna finansiera sitt nästa projekt helt själva. Det stärker ju den bilden. De hittade verkligen sin nisch och byggde något unikt och väldigt, väldigt bra därifrån. Det får ju att fundera lite. När ett spel blir så här enormt stort och så community-drivet som Helldivers 2 är, med en berättelse som nästan känns lite improviserad ibland, beroende på vad spelarna gör. Ja. Är det en hållbar modell i längden när förväntningarna från miljontals spelare blir så där skyhöga? Eller är det här vi ser början på en ny standard kanske? För hur utvecklare och spelare kan bygga och forma världar tillsammans. Det är en väldigt spännande fråga att ta med sig faktiskt. Vad tror du själv? Jag vet inte, men det är fascinerande att följa. Verkligen. Tack för att du var med oss idag. Vi hörs i nästa avsnitt från The Language Year.